Tjena mina vänner, välkomna tillbaka till kanalen Mustaschic. Det är jag som är Danne. Och vi ska fortsätta köra lite i Bowser's Fury. Jag är ute efter mer hemligheter. Det är massa grejer överallt som jag bara, jaha, vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Så man är som råtaggad på att hitta grejer överallt. Och det finns verkligen saker överallt. Så det är jättekul i det här nya området som jag inte har varit i så mycket nu då. Så det känns det ännu mer spännande, måste jag säga. Okej. Mario. Kan jag flyga någonstans? Ja, jag kan förstås alla mina grejer här. Det här var inget bra. Nej, det kommer Bowser också. Mario för tusan, Mario. Det kommer Bowser här också. Jag kör alla mina saker. Let's go. Yeah. All right, vi löser det. Här är en till. Jag hittar en, du ska din mamma är här uppe. Följ med mig. Okej, följ lite ner i vattnet. Okej, oh god. Vart tog katten vägen? Vart tog katten vägen? Oh no! Bowser det här! Trubbel! Oh god! Okej, jag vet inte vad kan jag använda han till någonting här uppe? Okej. Oh god. Oh god! Jag har inte riktigt koll på vad jag kan göra här uppe, men... Oh no! Oh, där har du grejer! Oh god! Arga katter! Oh god! Så många arga katter. Vill jag ta den här? Vi slåss med han. Let's go. Jag läser på han. Hör du, Bowser? Jag var upptagen med trubbel här. Jag var upptagen med att hitta stjärnor. Och så kommer han och bara jobbig. Så vi måste bli av med han. I cannot believe att han kommer hit och bara trubbel med mig. Nej. Nu ska han få smaka på andra kakor. Kom, Bowser Jr. med mig också. Brukar han göra det? Hör du? Okej, jag plockar upp den här min. Oh god. Okej. Okej, Bowser, varsågod. Varsågod Bowser. Jag läser på dig nu. Nu ska du bara smaka. Bonk. Jajamän. Trubbel. Jag är trubbel. Vad ska du göra då? Här står jag. Redo på allt. Och inte det där, men jag är redo på allt annat. Oh god, det här är nytt. Det är nytt. Du brukar inte göra så här många gånger. Du brukar göra bara en. Oh god. Bonk. That's right, Bowser. Stick ifrån nu. Vill du slåss? Va? Vill du slåss? Grabben vill slåss. Allt är det någonting. Är det en till bjällra här någonstans? Det var en till bjällra, awesome. Yeah. Hör du, Bowser? Alltså, jag är så less på dig. Du är så himla kaxig, Bowser. Oj. Kan jag kasta på dig nu ungefär? Det kan jag. Nu är du. Let's go. Bonk. That's right. Du kommer inte undan mig. Så ge nu upp eller börja slåss. Mjauf förstås, som man säger. Team Rocket style, så let's go. De där gillar jag ändå. De där gillar jag. För de är som... Då kan jag bara plocka upp. Kan jag plocka upp dem så kan jag kasta dem på han. Ha! Got him! Nej, okej. Så det är ett HP kvar. Det var hans grej. Jag fick inte göra så mycket mer än det. Alright, whatever. Whoops. Oops. Oh god. Bowser, chilla. Chilla Bowser. Chilla. Nu du. Stick iväg nu Bowser. Jag är less på dig. Åh nej. Åh, farsan. Farsan va. Farsan. Åh nej. Aj grabben. Nej, men jag vill inte göra det här igen. Jag vill bara... nej, måste... Okej, jag trodde man skulle... Okej, whatever. Vi gör det ändå. Jag trodde det var bara att man skulle slå bort dem på det här sättet. Jag trodde inte man skulle göra så här. Ja. Okej, nu har jag besegrat han igen. Jag trodde man kunde bara slå bort dem. Men tydligen så aktiveras slutstiden med Bowser. Det går inte att avsluta. Så jag var tvungen att avsluta den. Eller jag kunde inte spela. Jag ville bara kolla om det var något speciellt som hände där. Men jag kan säga att det var det inte.
Så whatever. Det är ett whatever-läge. Vi är här nu i alla fall. Vi ska upp på den här väggen. Så det är en stjärna längst ute där. Så det känns lite spännande. Just det, här var en katt också, ja. Mycket grejer på en samma gång som jag bara kom på. Du, katten. Så katten, du är min. Följ med mig nu. Får jag inte ta med mig katten så? Nej, jag måste springa på röret då, antar jag. Okej, du katten. Vet du vad katten? Katten, du och jag, vi är nu bros. Vi är brosis. Broskis nu. Katten. Åh, det var som katten. Ja. Kolla, vad bra. Katten, jag har en till av dina kattenungar. Massor av dina kattenungar. Aww. Yay. Aww, very cute. 2 av 5. Säkert en till som bara är här. Vad håller ni på med? Leker ni med boll? Det är min boll nu. Okej. Du klarar det. Där nere är en katt, ser jag. Jag ser det minst här nere. Den ska vi ta hit. Och just nu ser jag fotstegen här från Lil Bowser. Lilla stora Bowser. Här är en tredje. Kolla. Varsågod. Det var lätt. Det var lättis. Ja. Ja, whatever. Okej, jag såg en knapp här bort också. Massa hemligheter, hörni. Jag vet inte vad de ska ha dem där till, men så ska jag vända här. Oh, en fight! All right, let's go. Let's go. Oh god, let's go. Oh god, I don't care. Oh god, vart är du? Där är du. Oh god, där är du. Ah, det var allt. Okej, bra. Det är coolt att man ser fotstegen där av Bowser. Det är häftigt dekorativt liksom. Footprint free for all. Ah, till och med att det är fokus på det. Epic. Very cool. Där nere har vi en liten kattusling. Och där har vi... Kan du... Det är inte den på det här avsnittet. Så vi måste hitta en katt. En liten kattusling, säger jag. Den är usling för den springer runt. Jag är inte emot katter. Kattusling! Okej, så lågt sett borde det vara en dit också. Men vi går hit och kollar först kanske då. Hur får vi upp den? Det är den stora frågan. Men vi löser det, tänker jag. Hej! What's up? Kan vi få en hemlighet här, va? Ah. Very cute. Kolla. Okej, vänta. Jag måste hålla in springknappen. Så, och det är saknas som har greppat mig. Det här var en grej också, så säga. Epic. Bip. Yeah. Ha liten katt med mig. Liten katt med mig. Hej, varsågod. 4 av 5. Vart är den femte katten? Ingen har hon uppe på det där tornet, ska jag tro. Förmodligen. Men det är väldigt svårt att veta. Den där ute vill jag också ha. Men de ska aktivera det här tornet på något sätt. Vi går till den här. Det här stället först då. För det känns lite roligt. Plus jag tror att det kanske aktiverar. Ah, vänta ett tag. Jag glömde borta. Den där grejen ska jag ta. Kan du aktivera den här? Jag vet inte vad man gör, men jag vill ha den. Okej. Det var inte värt. Det var inte så spännande som jag ville det ska vara. Den tornet där ute till höger, där vill jag också ha. Och sen så är det ju en grej här nere, va? Vet inte riktigt vad det var på väggen här. Kan du aktivera? Ja, jag nådde den i alla fall. Det var bra. Där är Bowser-block också. Det vill vi. Bowser ska paja. Vad var det för dig? Hurra! Det rör upp. Känns bra. Inga hemligheter här idag. Vi måste ha det Bowser-block. All right. Vi ser vad som händer där uppe då. Ba-ba-bao. Luigi! Du är sån luring, Luigi. Oh god. Jag ser alla de där grejerna, jag ska ta dem också. Men jag måste först ta bort Luigi. Oh god. Nej. Hoppas inte resetas nu, för det har varit drygt. Det är väl hellre en annan kraft, tror jag. Nej, han har fortfarande ont. Let's go. What's up, Luigi? Got him. Epic! Very cool!
Nu vill vi ha boomerangkraften. Varför kom åt den där ute i ingenstans? Yeah! Wow! Tar bort lite grejer här också, eller? Det gjorde det! Ja, ah, men då blir den där kattgrejen mycket, mycket, mycket lättare att ta. Ja. Okej, okay. Det var inte det jag ville ha, men absolut. Ska inte klaga. Gratis är gott, som jag brukar säga. Ja, ah, man kunde gå där. Okej. Okay. Som vanligt. Jag bara, vad? Kan man göra det? Kan man göra någonting här? Va? Jag kör mer på random, det är min grej. Det är så jag utforskar, det är så jag håller på. Jag gör alltid grejer på random. Jag känns alltid roligast liksom. Kör på random. Epic! Wow. Cool. Very cool. Oh, det är ändå 5 stycken på det här området. Så det känns ju konstigt när det är så lite grejer här liksom. Alltså, jag tror det räknas, undrar det räknas som en ner. Oh god. Kan det vara någonting här uppe? Okej, okay, vi får kolla runt lite igen. För där är ändå torn för att komma upp där liksom. Och då tror jag... Det är förmodligen alla grejer kring i vattnet då. Ska vi kolla efter den där grejen? Den ska vi göra. Absolut. För det är den vi försökte göra förut, vi inte kunde göra för att det inte gick. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh god. Nej! Wow. Jag måste ändå vara snabbare. Det gäller att inte vara fail. Det är den stora svårighetsgraden här. Det är svårt att inte vara fail. Och så gör vi så här. Och så gör vi så här. Wow! Okej, okay. Nästan inte, jag andas inte ens när jag kör den. Jag bara, ska det? Och så går det till slut liksom. Så hit måste det hända mer saker nu. För det måste, jag måste gå runt, jag måste bort från det här området för det ska aktiveras mer saker. Här! Vad är det för grotta? Har jag varit här inne? Nej. Men det var en liten grotta. Ja, men vi prövar en ny grej. Vi får ett nytt område då, så får det respawna där borta. What is this? Oh. Ah, okej. Okay, absolut. Okej. Okay. Wow. Har ingen av det ska sen, men... Okej. Okay. Känns bra. Fortsätt runt. Let's go. Kör vi det här. Och kör vi runt. Ner. Och så upp. Vi kan hoppa rakt ner här. Nej, okej. Okay. Nej. Ooh! Det var tamme tusan på håret, alltså. Woo! All right. Wow. Hey. Inte att klaga över. Epic blue coin bustle. Broink. Broink. Yeah. Very cool. Wow. För nu måste jag, och då är den klar. Men kan jag teleportera mig till den? Det kan jag nu, för det är den andra. Där är lake cap lap. Det är en till katt bara. Det är det som kanske är katten. I don't know. Hej! Nu har nytt här på gång. All right. Feasting on the... Okej, let's go. Bom, bom, bom. Ät dem! Ät dem alla! Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Oh, no, no. Ät den! För guds skull, ät den! All right. I don't care. Ät den. Ät. För guds skull, ät. Ah! Okej, bra. Okej, let's go. Okej, nej, ta. Okej. Okej. Nervös killepunkt nu. Det är lugnt. Let's go. Vi gör våran grej. Perfekt, bort med dig. Det var den tacken. Epic. Wow. Very cool. Feasting on the fuzzies.
Kan vi få tillbaka till den här nu? Det kan vi va? Finns en ny här nu? Det gör det! Nu måste jag hitta nyckel. Okej, okay, let's go. Where is the key? Please give me key. Oh, okej. Okay. Absolut. Let's go. Don't care. Vi gör våran grej. Don't care. Ha en liten låda. En liten låda. Okej, okay, jag tänkte... Ja, absolut. Där är nyckeln. All right. Oh god. Okej. Okay. Nej, får jag inte hoppa ut här? Varför inte då? Am I just bad? Maybe I am. Jag får inte hoppa ut! Wait, what? Ja. Okej, okay, whatever. Jag vill ändå hit nu. I don't care. Wow! Okej, okay, nu har vi... Får vi inte... Okej, okay, vart ska vi den? Du ska dit ner. Kan man... Jag vill inte göra YOLO den vägen. Vi går den här vägen. Vi går den riktiga vägen. Eller jag vet inte om det är en riktig väg, men vi går den här vägen i alla fall. Då! Nej! My key! Kom igen. I got the key. Let's go. Okej. Okay. Vi ska bara... Ja, oh, tack. Tack, Bowser. Bowser Jr. Hopp! Okej. Okay. Och så gör vi så, tror jag. Oh, no. Oh, lucky. Very lucky. Oh. Yeah. Ibland, säger jag. Det är lite kämpigt från där. Det var jobbigt, man kanske inte gå någonstans. Kanske kunde ha hoppat där uppifrån egentligen, men whatever. Bling! Epic, peppic. Very cool. Yeah. Då byter vi hit på det igen. Jag körde femte där då. Oh god, eller fjärde. All right. Hop behind the wall. Okej, okay. Vad innebär det? Ah, okej. Okay. Så jag vill ha kattkraft. Ge mig kattkraft. Så. Okej, okay. Let's go. Don't care. Let's go. Oh god, let's go. Oh god, let's go. Don't care. Yeah. Tänk bara, jag tar mig en sekund extra där. Bara tänker, vad ska jag... Och så bara, yeah, epic. Yeah. Ba-da-ba-ba-da-da-da-da-da. Yeah. Bonk. Nice. Ska vi ta oss in hit in kanske? Vad är det här då? Jag kanske tar mig hit, men så går jag upp hit bakom. Jag vill komma en tillväg där kanske. Det är ju en tillväg där liksom. Men jag tänker att det kanske är något man kan experimentera med och kika läget. Kika runt. Kolla vad som händer. Oh god. Nej, inte såna här. De här är svåra. No. Oh, hej krabban. Back off, cat prince bully. Oh no. Är en cat bully? Oj. Okej. Okay. Vi gör bara en grej. Där är en sån där också. Det är inte det vi håller på med nu. Jag tror man ska hitta dem om man får runt på sån där räls, tror jag. Den kommer bli svår. Oj, vad den kommer bli svår. Eller så gör vi det nu tydligen. Okej. Okay. Höll på att hoppa fel där, tror jag. Oh my. Jag tycker inte om de här. Oh my. Okej, okay, gick bra. Det är förvånansvärt bra faktiskt. Kan man gå in här bakom? Det kan man. Men var det värt det? Nja. Var det värt det? Nja. Mja. Här måste man till och med göra det. Det var inte lika mycket mysterie då. Det känns mystiskt när man gick under där bara. Oh no, Bowser är på gång. Jag är upptagen, Bowser. Chilla. Kan du chilla, Bowser? Jag har saker att göra. Oh no, Bowser, no. Vad gör den här? Vad gör den här?
Okej. Okej, kan du dutta den där? Oh god, please. Oh! Okej, absolut. Det var inte den jag vill ha, men jag vet inte heller vill ha den där faktiskt. Catcraften. Okej, kan du på den här sidan typ träffa... Oh god. Precis, det var så jag ville han skulle göra faktiskt. Träffa här nere. Så kan vi bli av med han. Det var faktiskt såhär, bara, undrar om jag kan träffa han. Jag kan ha lite tur om man kan komma åt den nu, men då. Epic. Och Bowser bara, nej, lägg av då. Grrr, palla. All right, snyggt. Okej, bra. Oops. Åh, så bra. Okej, så vart var det jag såg? Det var den här under. Det var det. Okej, vi tar den. Mm-hmm. Okej, var det värt det? Var det värt det? Var det värt det? Oh god, please. Oh god, please. Okej. Okay. Oh no, det här var det sämsta stället det var på. Attans, alltså det här var så ovärt. Det var så ovärt att ta den på det sättet. Förmodligen så har vi en till chans senare, nämligen. Okej, okay, whatever. Vi kom tillbaka i alla fall. Vi blev av med Bowser också, det var huvudsaken. Totally worth it. Den grejen där under som jag vill komma åt också. Jag undrar om jag kan komma åt den på något sätt. Oh. Kiri, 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 kiri. Kanske det var sådana rör som man kan hoppa in och uppifrån. Där underifrån kanske i och för sig. Om jag bara tar mig runt då. Okej. Vi springer. Let's go. Kan vi... Är det klassiker nu? Det går under här. Ja. Oh. Det har vi lärt oss om 3D World i alla fall. När jag gjorde lite fail. Ja, det var steget bättre till och med. Steget värre? Steget mera. I alla fall. Okej, vänta. Kan vi bara dutta den här? Vad händer då? Oh! Hey! All right. Snyggt. 5 catch shrine shards. Frank. Så det är en liten dutter under kan jag skjuta vägen. I want it. I want it all. And I want it now. Jag vill ha alltihop. Och jag vill ha det nu. Back off cat Prince Bull. Vi måste upp på toppen förmodligen. Så han kommer vilja bråka där uppe kan jag tänka mig. Okej. Okay. Vet inte vad jag gjorde där men absolut. Oh god please. Oh no. Oh Jesus, det där var nära. Okej. Okay. Hey. Åh, oh, jag slåss mot han nu. Kul. Let's go. Let's fight. Ah. Kom hit. Kan du bara... Oh god, please! Okej. Okay. Yeah! Det är bra där, baby bow. Baby bow bow, baby bow bow, baby bow bow, baby bow bow. Blup! Grabben! Oh nej, grabben! Inte grabben! Yeah. Snyggt. Back off, katten. Chilla med den missen. Den där var jättecool och grotta också. Är det där vi är eller? Kan man gå igen? Jag vill gå dit i alla fall. Det känns epic. Det kanske där vi gick igenom i och för sig. Ooh. Massa mer. Där är en till kissekatten, det är den femte. Awesome, då går vi med den nu. Tjena katten, jag ska bara ta dig. Så, hur... Den ska dit bara. Ah. Det var inte så illa. Där är en dömig grej också måste jag ta. Epic. Vi springer ditåt. Nej! Kom igen! Inte nu Bowser! Jag är så nära att lämna in katten nu, kom igen! Ah! Åh! Oh. Ja, oh, bra. Han säger måste gå och göra om den där. Epic. Very epic. Yeah! Lost kittens in the waste world. Wow. Very cool. Hörrni, det här var ju råbananas. Jag tycker det är riktigt kul att köra vidare på spelet. Jag kommer definitivt köra vidare och hitta mer shines och mer roliga grejer. Oh my god!
Är det någonstans där jag behöver hans kraft just nu? Jag vet inte tusan. Det där stället vi har fara till. Dit måste satsa på. Kan vi göra det? Vi försöker. Kan vi på något sätt ta oss till den? Det hade varit rå nice ju. Plessy, jag behöver dig. Okej, let's go. Okej, här. Där har vi det. Åh, så nära. Okej, Plessy. Där ska vi ut. Kolla nu, Plessy. Let's go, Plessy. We got it, Plessy. Let's go. Yeah. First lucky shrine. Shrine. Kommer den här försvinna nu så får jag inte de andra fem, eller? Ja, andra fyra snarare. Det var fem. Okej, okay, I get it. Ah, den försvann. Plessy, you got to help me, Plessy. Vart är Plessy? På riktigt, Plessy. Där, Plessy, tack. Oh my god. Det blir epic i alla fall. Hörrni, det här är råkul. Jättekul att köra vidare på, och vi ska definitivt söka vidare på fler shines i nästa avsnitt. Det blir råkul. Hoppas du tycker om Bowser's Fury. Vad tycker du om det för övrigt? Skriv i kommentarerna så vet jag. Och det är nice. Det är kul. Om ni gärna följer mig på twitch.tv/TheLegendOfDanne också. Om ni vill hänga med mina livestreams. Där jag livestreamar olika roliga spel på fredagar, lördagar och söndagar. Så ofta jag kan. Det blir awesome i alla fall. Gör det och så ses vi i nästa video. Ha det bäst hörni. Hej då!